Ok, ska vi se. PLC. Öppna. Här har vi olika typer av gates. Här har vi en AND gate. Slå på den. Den knappen och den knappen. AND, då lyser lyset. Sen har vi en OR gate. Då lyser lyset på den knappen. Eller den knappen. Sen har vi en XOR gate. Då lyser det på vilken som helst av de här tre. Men bara om en av dem är på. Och till sist har vi en NOT gate. Sen har vi en animation. Med en keyframe som har olika hastigheter. En när den aktiveras och en när den slår av. Sen har vi en kolv som går upp, stannar i 2 sekunder innan den går ner igen. Sen har vi en kolv som går upp och stannar tills jag trycker på strömmen igen.